Det börjar. Eller det. Transportation system for letters. Rugbiv är färgerna. Cornbread blev kung. Någon måste börja. Linjen fortsätter röra sig. Rörelse. Ur en punkt. Mycket sakta. I en viss riktning. Teckna en linje. Från en punkt till en annan. Vilken annan? Ett brott. En småskalig men våldsam friktion. En av en darrning framtvingad vågrörelse. Det finns en matematisk gräns. Röra sig. Möjliga, unika. Hinder. Yta. Sfär. Förhållandet mellan ansikte vibrera, och bild. Vi övergår, vika. Geometrisk. Vrida, monoton. Spjälkas. Morgonluft som vittnar om omdana, lite mer liv. Yta. Rum. Plats. Sfär. Brända kropp. Vistelse. Ur gyttja foster. Lera. Topografi. De slutna revorna. Omstamningar. Sluta. Omvärld. Det börjar med en punkt som mycket sakta rör sig i en viss riktning. Tecknar en linje, en rät linje, ett rakt streck som rör sig från en punkt till en annan. Än så länge endast tänkt. Poesi som handling, som ställföreträdande förspild handling, som riktningslös, multitrajektorisk icke-handling, den om handlingen. Skadet. Jag drömde en art främmande dröm. Det var som en dikt om den omöjliga döden. Det var det gemensam, som det. Det hade fortsatt. Lika lite tillhör alla. Bort röst, tröst, inte uttala icke-ordens ord. Som inte tystnar och inte svara och aldrig skrika skriken. Människor som skensover, bråka inte med elden. Vem besitter ordet? Vem tillskrivs endast ett läte? Är den som inte har tid tar sig tid? Är den som inte orkar, orkar? Blir rädd och hinner, hinner. Plågas. Det neutrala hos Gud är lika stort och vitalt som jag. Jag uthärdade inte Guds cellen. Och därför förmänskligad är jag den jag vet att det är ohyggligt farligt att nu bli varse. Att kasta sig in till tigrar. Att promenera in till vargar. Du har ingenting att komma. Flockdjur. Rovdjur. Du kommer att svinga sig ner i näringskedjan. Det finns en matematisk gräns för mängden möjliga unika namn. Vad betyder ett namn? Vi övergav våra namn. Började skriva för att vi inte hade något annat vi.